Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Isak, resultatet mot Timrå gick inte vår väg. Hur tänker du tillbaka på matchen? Jag tycker vi började ganska bra första perioden. Vi skapade mycket lägen, kanske skulle ledigt med något mer mål där, men ja, sen andra perioden blev mycket utvisningar till båda hållen. Vi drar på oss långa utvisningar också där, för att döda mycket i boxplay så där, men ja, så de hämtar igen där, men sen i tredje så tycker jag vi gör det så där faktiskt. Vi skapar inte tillräckligt med oreda kanske för att göra det sista målet, men som helhet tycker jag ändå vi ska kunna ta den här matchen, men ja, nej, men så det var en sur förlust. Efter uppehållet så har vi haft vissa matcher i olika perioder där det inte har gått som vi har velat, och å andra sidan Rögle hemma var riktigt bra rakt igenom. Ja, när det har varit lite upp och ner, och vi hade ju innan uppehållet så hade vi en väldigt bra form tycker jag. Jag kändes ganska safe genom matcherna. Så efter uppehållet så har vi haft lite dippar i matcherna, men det gäller att försöka jobba bort det, och vi kollar ju videos på hur vi ska agera, så vi hoppas vi studsar tillbaka till vad vi hade innan. Nu väntar Örebro. Hur tänker du kring dem som motståndare? Ett tufft motstånd. De har ju fått in några nya spelare sen senast vi mötte dem. Och, ja, jag vet, vi brukar vara tuffa jämna matcher mot när vi möter dem, och särskilt i Örebro där med, som vi tror har blivit uddamålsförlust eller vinster de senaste gångerna vi varit där. Så det blir en tuff match. Var det hemma en längre tid du är att komma iväg på en sån här roadtrip och få ihop laget? Nej, det är kul tycker jag. Vi får mycket tid ihop och ja, mycket buss, flyg och sådär, så man kan bara vara med varandra och sådär, så det känns kul faktiskt. Nu har ni fått spela några matcher med publik tillbaka i arenan. Hur är det jämfört med hur det var för en månad sedan? Ja, det är väldigt skillnad. Jag tycker man får ett helt annat adrenalin, och det är lättare att ladda till matcherna tycker jag. Och, ja, och sen har man ju publiken i ryggen, så allt blir lite lättare tycker jag. Det blir, som jag sa, lättare att tagga till, så det är bara askul.